sover du här? Va? Nej. Det där är ett experiment. Jag försöker uppfinna en madrass som kan spela musik. Får jag kasta ut den igen? Ja. Filma tonåringen här. Ursäkta. Ja. Det här är William och han är vår idiot... försökskanin. Frivillig vetenskapshjälte. Välkomna till Scener ur ett tonårsliv. Ja, varsågod och drick. Är det farligt? Nej, vi har testat det på djur innan. Filma mig. Hallå, hallå, hörs det? Jag heter Bo Nilsson och jag är forskare och ansvarig för experimentet HSSL. Ja, meningen med dessa experiment är att vi ska förstå oss på tonåringar mer. Genom vår revolutionära teknik så kan vi nu se denna tonårings minnen och tankar. Scener ur ett tonårsliv. Nu kör vi. Även Gotland bildas för 400 miljoner. Sen kolla, Gotland står i kursiv text. Det kommer säkert komma på provet nästa. Om det är kursiv text, då kommer det på provet. Den gotländska marken är idag med... Jaha, stör jag? Va? Nej, mamma. Vi pluggar bara lite här. Ja, jag förstår. Men jag ser på er vad ni vill göra med varandra. Så jag vet. Jag vet att vi måste ta snacket nu. Va? Och det är inget att skämmas över. Jag har varit mamma i 15-16 år och jag ser att det är snackdags. Blommor och bin. Blommor och bin. Eller pennor, som man också kan säga. Om två stycken är kära i varandra, då kan de vilja blanda lite färger och utbyta lite vätskor. Det räcker nu. Typ så. Vissa har mindre pennor, William, och vissa har större, men det är inte det som spelar roll. Mamma! För det är vad man gör med dem som räknas. Om det är två av samma kön som gillar varandra så är det också helt okej. Kontentan är skydd. Man måste använda dem, annars... AIDS. Inte bra. Och så sen, vem kommer nu? Da-da-da-da-da, en nekrofil. Och tänker liksom, här vill liv verkligen att inte kosmet är rädd på dig. Alltså, jag måste nog gå hem nu. Om det går riktigt illa så kan man få ett oönskat barn i magen. Men då... Dagen efter piller. Jättebra. Men vad fan, mamma? Så här är det. Blomman kan bli väldigt blöt av honungen, men det gör ingenting, för bina älskar honung. Gillar ni honung? Klart ni gör. Jag är allergisk mot honung. Eller ja, det jag hatar det inte. Jag älskar det inte heller. Det är lite mer neutralt kring den fronten. Fantasi tillbaka till 86. Nu kör vi. Det här kallas... Och det här kallas... Om ni vill kan jag vara kvar och guida er med första gången om ni vill. Det kan bli trevligt. Ja. Okej. Så, vad har vi lärt oss idag? Pinsamt med blommor och bin-snacket. Precis. Bra, bra, bra. Forskning visar att samtal med sina föräldrar om sex kan leda till... Kan tänja på tonåringens psykiska välmående. Alltså göra mer skada än nytta. Den här scenen bekräftar bara dessa teorier. Okej, så egentligen har vi inte lärt oss ett skit? Nej. Hur som helst, nästa vecka blir det en ny scen som jag hoppas att vi kommer att lära oss mycket av. Till dess, hej svejs, för vetenskapen!